Nu har vi i Vänsterpartiet haft kongress i 3 dagar i Gävle och fattat beslut om hur vi ska förändra Sverige. Vi gör det i ett gemensamt projekt tillsammans med Socialdemokraterna och Miljöpartiet, och vi går in i det projektet med stort självförtroende och många förslag om hur vi ska minska skillnader, hur vi ska öka rättvisan, hur välfärden ska kunna växa utan vinstintresse och hur klimathotet ska kunna bekämpas. Det är tydliga och bra beslut efter mycket fina och bra diskussioner på vår kongress. Jag är glad och stolt över att gå in i valrörelsen med den här kongressens beslut i ryggen och med den fasta förvissningen om att vår politik kommer att bidra till att vi ska byta regering och byta politik i valet den 19 september.